Välkommen till det här webbinariet som är uppdelat i två delar och det är ett webbinarium som handlar om statistik i hälso- och sjukvård. Jag heter Gunilla Rudander och jobbar på IBM SPSS med en bakgrund som statistiker. Det här är agendan för de här två delarna. Först kommer jag berätta kort om IBM SPSS och sen kommer jag berätta om två kunder som använder våra lösningar och hur det har hjälpt dem inom sjukvården. I del två så kommer det bli en demo och då kommer jag visa logistisk regression som är en av många analyser. Och jag kommer också tolka resultatet och berätta om hur man kan använda resultatet för att förutsäga nya patienter och riskerna för dem. Men jag börjar och gå igenom lite kort om IBM SPSS. SPSS har delat upp alla sina produkter i fyra delar. Den första är där man gör enkätundersökningar och gör enkäter, skapar dem, till exempel via webb. Nästa del heter Statistics, där gör man statistiska undersökningar och sen kommer modeller där man gör data mining. Och slutligen har vi något som kallas för deployment, där man vill dela med sig av sina resultat, till exempel på en webbportal, på ett säkert sätt. Vi har också service, hjälp, konsulthjälp, teknisk support, utbildning. Och även ett samarbete med Högskolan Väst för de som vill ta statistikpoäng till exempel. På hemsidan så kan ni läsa lite mer om vad som händer och sker. Vi har också en blogg för våra kunder. Nu kommer vi till de två exempel som jag kommer gå igenom. Så jag börjar med den första. Det är Centerstone Research Institute som är ett privat men icke-vinstdrivande företag i USA. De jobbar med mental hälsa kliniskt plus att de bedriver forskning och de har över 130 hälsoinrättningar i Indiana och Tennessee och hjälper mer än 75 000 människor per år med sjukdomar som är allt ifrån depression eller drogproblem till stressrelaterade problem. Ett av deras största bekymmer var att de hade för mycket information för varje patient för att kunna ge rätt behandling. Som om vi tänker oss depression, där fanns det 20 olika möjliga mediciner att välja ifrån och nästan inget sätt att veta innan om det kommer fungera eller inte. Så personalen fick göra en gissning utifrån sina erfarenheter eller egen handgjorda riktlinjer. Men om det nu inte fungerade med den medicinen, då var man tvungen att prova en ny medicin. Och det här blev i slutändan både dyrt samt att det blev en dålig kvalitet för patienterna. Och det var då de fick kontakt med SPSS för att försöka förbättra det här, den här situationen. Så deras behov, det var att förbättra patienternas behandling. Men samtidigt ville de göra det här utan att det blev några mer kostnader. Så frågan är hur lyckas man med det? Och det är ju också viktigt då att den blev effektiv, den här behandlingen då. Sen, om vi tittar på lösningen, de började använda IBM SPSS Statistics. Och då gjorde de så att de gjorde rent historiskt. Så tog de reda på, vad har vi för någonting? Kan vi använda den här informationen för framtiden? Och det kallas för data mining när man jobbar på det sättet. Och de ville då kunna använda den för att rekommendera bästa kliniska behandling. Så vad de gjorde, det var att, för man måste ju börja någonstans, det var att de började bygga upp sin kunskapsbas om patienterna för att få den här historiken. Och inte bara lättmätbar data som klinisk data, utan de ville också ha de ville även veta lite feedback från patienterna. Så att den här kombinationen då kunde lättare ge rätt behandling för framtiden. En ytterligare utmaning det var att de använde sig av regler som baserades på medelvärden från någon slags medelbefolkning. Och då hade de uppgifter om att endast 60% fick rätt behandling. Och det beror oftast på att patienter är individuella, så den modellen var inte tillräckligt bra. Så de ville blanda in data mining och det de började med att göra var att analysera 14 variabler på mer än 9000 patienter. Och de här variablerna de inkluderade socioekonomisk status, demografisk information och en mängd diagnoser och klinisk data. Så det var där då IBM SPSS Modeler kom in för att ta hand om all den informationen.
Men eftersom de också ville ha med den här upplevelsen från patienten själv när man har satt in en behandling, eftersom folk är individuella, så fick de dessutom svara på hur de upplevde behandlingen och kvaliteten genom att bedöma från en skala 1-10. Så då la de till information för att kunna bättre förutsäga vilken behandling som skulle behövas för framtiden. Och det här sker då automatiskt i det här verktyget. Fördelarna sedan de började använda SPSS lösning, det var att de fick 50% bättre korrekt riktning av behandlingarna. Och istället för att det tog år som det gjorde förut för att hitta och förstå bästa behandlingen, så tog det nu några månader. Sen kunde de också behålla kostnaderna som de har i dagsläget, alltså inte öka dem. Citat som vi har här. Det är från en som har jobbat på Centerstone Research Institute. Det han säger är alltså att med de här modellerna de får fram ifrån programvaran, så är målet att leverera mer individuella behandlingar till patienterna, och det målet har de då uppfyllt här. Men det här är då som jag kallade för då en data mining-programvara. Men vi har ett annat företag som jobbar med en statistisk programvara, den som heter Statistix. Så den tänkte jag berätta om nu. Och det här företaget då, det är ett företag som heter The Weasley Research Institute. Och de jobbar då egentligen precis på samma sätt som det förra företaget vi pratade om. De är också icke-vinstdrivande. Men de har ungefär samma mål, att förbättra behandlingar och livskvalitet för patienter när det gäller sjukdomar. Och dessutom ville de kunna göra det här så effektivt som möjligt. Och det bekymret som de hade var att de hade för mycket data. De hade alltså inget verktyg som klarade av att ta hand om stora datamängder. Men sen var det också ett bekymmer att data låg på flera olika ställen. För de ville kunna samköra patientinformation som var insamlat från dels läkare, dels sjukvårdare och dels psykologer. Och de filerna eller datamängderna, de låg i olika format, vilket också gav dem mycket manuellt arbete. Och när jag pratar om olika format, då menar jag att någon information kunde ligga i en databas, någon annan information låg i en helt annan typ av databas, och den tredje informationen kanske låg i Excel-format. Och den data de hade i dessa olika datakällor, det var demografisk information, till exempel kön och ålder och så vidare. Det var komplikationer, och sen var det i någon datakälla så fanns det riskfaktorer, i en annan så hade de efterbehandling och så vidare. Så målet med all den här datan, det var just att få fram en så korrekt bild som möjligt av patienten, för då kan man ju också lättare få fram korrekt statistik i slutändan. Och bekymret var, som jag nämnde innan, att deras verktyg klarade inte av att göra analyser från så många olika ställen och på så mycket data. De kände också att det behövdes ett verktyg som var lätt att använda. Så lösningen, det var att de då tog kontakt med SPSS, och de fick, i och med att de började jobba med programvaran, så behövde de inte längre oroa sig för att det var mycket data på många ställen. Så de kunde jobba med datahanteringen snabbt och korrekt. Dessutom så ville de ju då hitta orsakerna till sjukdomar, och det kunde de också göra med verktyget. Och meningen varför de gjorde det var att de skulle kunna förbättra, så de fick fram snabbare diagnos och behandling till patienterna. Så fördelarna från det att de hade börjat jobba med de här programvarorna, det var att de kunde förbereda data snabbare med rätt siffror och kunna få en bättre patientbehandling, alltså deras mål som de hade. Samt en annan bra grej är ju då att kliniska personalen kanske får frågor lite ad hoc, kunna ta reda på det snabbt genom att använda verktyget. Vi har också ett citat här som beskriver att de har fått en förbättrad patientbehandling och vårdkvalitet. Naturligtvis så har vi även en massa kunder i Sverige, men vi har inte skrivit någon referenskundhistoria ännu. Men hoppas att några av våra kunder skulle vilja dela med sig av sina erfarenheter. Vi måste alltså få ett godkännande från dem först innan vi går ut med det. Så för att spinna vidare på det här sista kundexemplet som ni såg,
så tänkte jag gå ett steg djupare och förklara hur det kan gå till att med statistik få fram det här. Och att statistik egentligen inte behöver vara så svårt, även om jag kommer visa ett avancerat, en avancerad metod som heter logistisk regression. Vi kommer också ha en workshop. Det har vi redan haft i andra ämnen. Och där har ni möjlighet att komma och prova helt gratis under ett par timmar. Och då får ni ta kontakt med oss om ni är intresserad. Så då har vi kommit till nästa del där jag kommer visa den här demonstrationen. Och jag kommer avsluta här, så får ni gå in på nästa del och titta lite närmare på den inspelningen. Tack så länge!